Snarare tänkt. På mitt tankebord är det. Du har inte värmt upp den. Ja, vi börjar. Sätter du igång den också? Ja, jag sätter igång den. Det var kort som fan. Det är bra. Okej, just det, man bara trash talka så man blir bättre. Hej, ta på dig tröjan, du ska kralla göra det. Du sitter på bänken och kralla. Det är smivart. Det är bra. Boom! Let's go. Jag vet visst att det är... Damn, the punishment. Let's go. Ja. Kom igen.
Jag gjorde det som en. Det är precis över nätet på.